Ja, idag är vi alltså framme vid del 9 av Lärjungaskap 1.0. Och temat är alltså andlig strid. Och det är en aspekt av lärjungaskapet som jag tror kommer bort lite ibland. Och en sak som jag vill visa på här ikväll är att vi är del i en andlig strid. Att vara kristen, det är att delta i ett andligt krig. Det är Satan, eller djävulen som är en synonym, är huvudmotståndaren. Och Paulus, han skriver till exempel så här i Efesierbrevet, det sjätte kapitlet, verserna 10-13 läser jag. Hämta nu styrka hos Herren av hans oerhörda kraft. Ta på er Guds rustning så att ni kan hålla stånd mot djävulens lömska angrepp. Ty det är inte mot varelser av kött och blod vi har att kämpa, utan mot härskarna, mot makterna, mot herrarna över denna mörkrets värld, mot ondskans andekrafter i himlarymderna. Ta därför på er Guds rustning så att ni kan göra motstånd på den onda dagen och stå upprätt efter att ha fullgjort allt. Du står mitt i detta. Du kommer inte bort från det. Du är en del av denna andliga strid, vare sig du vill eller inte. Men även bland kristna som tror på djävulens existens, så finns det ofta en blindhet kring det andliga krigets verklighet och hur fiendens taktik ser ut. Mycket av kyrkans andliga krigföring idag utkämpas av blinda krigare som inte ser fienden som de kämpar emot. Man blir attackerad av osynliga fiender och man reagerar mot att slå mot varandra istället. Och det är utan tvivel anledningen till mycket konflikter, bitterhet, missförståelse och fientlighet inom den kristna kyrkan. Man är under attack, men man är inte medveten om det, och i sin frustration slår man tillbaka mot synliga mål. När de allierade under andra världskriget invaderade Normandie i Frankrike på dagen D, så visste alla de allierades ledare att det var över för Hitler. Det var en avgörande händelse i kriget. Men soldaterna ute på fältet där och då, de kände ju inte av det. För dem var det ju inte som att något var över, bara för det att invasionen i Frankrike hade gått bra. Många bittra strider låg framför och mycket blod skulle komma att spillas. Och många skulle dö innan kriget var över. Och det är en liknelse för vår situation i den kristna kyrkan idag. Jesus vann den avgörande striden på korset. Jesu död och uppståndelse kan likna vid dagen D i den bemärkelsen att det var de avgörande händelserna som säkrade fiendens slutliga nederlag. Satan besegrades en gång för alla. Men precis som i andra världskriget så förblir segerdagen, Jesu återkomst, något som ligger i framtiden. Och även om Jesus vann den avgörande segern på korset, så har vi en grym fiende som härjar över världen med sina avslutande dödsryckningar, kan man väl säga. Och i Uppenbarelseboken 12:12 så pekas ju på det att djävulens raseri är stort, för han vet att hans tid är kort. Djävulens tid kommer snart för alltid att vara över och hans slutliga undergång är säker. Men fram till dess så vill han vålla så mycket skada som möjligt och dra så många som med sig i fördärvet som möjligt. Men vem är Satan då? Och är han verkligen på riktigt, kanske någon tänker? Är inte det lite fantasier eller lite medeltida, tänker någon? Säkert är det många som har felaktiga föreställningar om Satan. Ja, precis som det finns nidbilder av Gud, så finns det felaktiga bilder av Satan.
Men precis som Gud är så mycket godare, kärleksfullare och bättre på alla sätt än vad du föreställer dig, på motsvarande sätt är Satan så mycket ondare, grymmare och hatisk än vi föreställer oss. Men jag vill framförallt hänvisa till Guds ord här, att det är Bibeln som får vara vägledande för hur vi tänker om Satan. Och Bibelns vittnesbörd om Satan är omfattande och det är tydligt. Från första Moseboken till Uppenbarelseboken så konfronteras vi med en kraft som är fientlig mot Gud och som besitter stor makt och list. Han är arrogant och beslutsam och i färd med att fördärva och förstöra allt som är gott och skönt. Vi finner honom i Edens lustgård i början och vi finner honom i den brinnande sjön i Bibelns slut. Vi finner honom frästa David, Saul, israeliterna och Job. Jag tror på en personlig djävul, om man säger så, var fast förankrad i den hebreiska religionen långt innan Jesu ankomst. Och denna syn delas sen av alla på Nya testamentets tid. Den finns hos alla evangelisterna, i apostlagärningarna, hos Paulus, Petrus, Johannes, Jakob, Judas, i Hebreerbrevet och Uppenbarelseboken. Petrus, han skriver till exempel i första Petrusbrevet 5:8-9: "Var nyktra och vaksamma. Er fiende djävulen går omkring som ett rytande lejon och söker efter någon att sluka. Håll stånd mot honom orubbliga i tron. Kom ihåg att ni får utstå detsamma som alla era bröder här i världen." Hela Bibeln igenom, och främst i Nya testamentet, så får man en tydlig undervisning om den personifierade källan till det onda, Satan eller djävulen. Så det går liksom inte att säga att jag tror på det som står i Bibeln och att Bibeln är Guds ord, men jag tror inte att Satan existerar, eftersom Bibeln är solklar med att han existerar. Men ni som har lyssnat noggrant har kanske noterat att det saknas en pusselbit, och det är vad Jesus har att säga om saken. Det avgörande skälet till att tro på Satans existens, det är att Jesus själv gjorde det. Jesus har mer att säga om Satan än någon annan i Bibeln. Satan är den som så skickligt och våldsamt frestade honom och som under alla de följande åren återkom med olika frestande förslag. Och det är Satan som enligt Jesus rycker bort ordet från de som halvhjärtat lyssnar, eller som sår ogräset bland vetet i Guds åker. Och då han anklagades för att vara besatt av Belzebul, som var en synonym för Satan, så påpekade Jesus det dåraktiga i anklagelsen. Hur kan Satan driva ut Satan? Jag vill nu komma in på det här med strategier och taktik. Den onde använder en mängd olika strategier för att hålla människor borta från Gud. Och först vill jag peka på några av Satans strategier när det gäller de som inte är kristna. För det första, Satan försöker konstant övertyga icke-kristna att Bibelns Gud är en farlig typ. Att följa Gud är det värsta som finns, vill han göra gällande. Och kommer resultera att man förlorar allt roligt här i livet. Satan vill övertyga människor att Gud är en krävande och hård typ. Att han är någon slags kosmisk poliskonstapel. För andra, slaveri. Satan vet att synden har makt att förslava människor. Han är en expert på missbruk och beroenden. Och vet att ju mer förslavade människor är under synden, ju mindre sannolikhet att de vänder om till Gud. För det tredje, distraktion. Många människor är upptagna med små, egentligen oviktiga saker i världen. Att de ens aldrig har tänkt seriöst på livets större frågor. I andra Korintierbrevet 4:4 står det så här: "Ty denna världens Gud, alltså Satan, har förblindat förståndet hos dem som inte tror, så att de inte ser ljuset från evangeliet om härligheten hos Kristus, Guds avbild."
Och man frågar ett antal människor om vad som händer efter döden. Och också ställer följdfrågan: men varför tror du det då? Ja, så skulle de förmodligen de flesta svara: jag vet inte riktigt, jag har aldrig riktigt tänkt på det. Och det är ett uttryck för distraktionens makt. Satan får människor att snöa in på menlösa saker i det stora perspektivet. För det fjärde, döden. Satan är mån om att se oss dö. Men storyn om Jobb i Gamla testamentet visar att Satan inte kan döda vem som helst hur han vill. Gud har begränsat hans befogenheter baserat på regler som inte är uppenbarade i skriften. Men Satan är dock effektiv när det gäller att få människor att döda varandra eller sig själva. Jesus säger att Satan har varit en mördare från början, Johannes 8:44. Och utöver att verka för förtidiga dödsfall för människor så använder han också dödsfruktan för att manipulera och för att få människor att leva begränsade liv. Och denna dödsfruktan gör bland annat att de inte vill tänka på döden och speciellt inte möjligheten att de skulle behöva ställas ansvariga inför Gud. Och detta urval av saker som jag räknade upp här utgör ett enormt effektivt nätverk av bedrägerier och manipulation som Satan använder för att hålla människor borta från Gud och hans frälsande evangelium. Men om vi ska gå över till oss som är kristna, hur ser då Satans strategi ut när det gäller att attackera? Ja, i vissa avseenden så använder han ju samma strategier när det gäller oss som är kristna och de som inte är kristna. Men i andra avseenden använder Satan andra taktiker när det gäller Guds folk. För det första, direktattacker. Satan försöker förstöra Guds verk genom direkta attacker och genom att låta förföljelser och lidande drabba kristna. Genom hela kyrkans historia så kan man se uttryck för det. Och idag sägs det att globalt är det kristna som är den mest förföljda gruppen. Och attackerna hänger ju ofta ihop med grova missuppfattningar om den kristna tron. Så Satan vill bryta ner genom att låta förföljelser drabba kyrkan. För det andra, anklagelser och lögner. Satan vill fördärva Guds verk genom anklagelser. Och han vill fylla kyrkan med floder av lögner. Det kan handla om att skapa konflikter inom kyrkan, inom en församling till exempel. Det kan handla om att måla upp bilden utåt av kyrkan som en gammal död relik. Det är en förvanskning av verkligheten som dock blir en effektiv lögn som tros av majoriteten av befolkningen. Detta är djävulens färdigheter. Han verkar för att splittra kyrkan och få Guds namn hädat bland hedningarna. För det tredje, Satans mål är att göra oss som kristna ineffektiva i vår mission, i det uppdraget som Jesus har gett oss. Han vill vakta sina fångar från evangeliets kraft. Och bland många kristna så lyckas Satan på ett effektivt sätt övertyga dem att aldrig ens försöka avancera Guds rike här på jorden. Andra försöker dock vinna mark för Guds rike, men han kan då sätta olika käppar i hjulen eller få in oss på olika sidospår. Och jag tycker att mycket av det kan man se i kyrkan i Sverige idag. Så mycket av det som sker i församlingar är sidospår som inte gör någon nytta när det gäller att rädda människor från djävulens fångenskap. Men hur ska vi då som kristna idag agera i den här andliga striden som vi är en del av? Hur ska vi agera mot djävulen? Som kristna bör vår taktik vara offensiv. Jämför med fotboll. Vi ska köra ett attackerande spel. Inte mot människor utan mot mörkrets rike. Jesus sa: hur ska någon kunna gå in och plundra en stark man på vad han äger om man inte först binder honom? Matteus evangeliet 12:29. Och den starka mannen i det här sammanhanget är Satan. Jesus, som just hade befriat en man från en demons makt, illustrerar här hur han själv och hur hans efterföljare plundrar Satans hus. Och precis som Gud sände Jesus för att försona människor med sig själv, så ska vi som Kristi kropp fortsätta och utvidga detta arbete. Det som vi ska plundra från Satans hus
Det är människor som vi befriar från hans fängelse. Människor som får byggas upp och göras hela och sättas i funktion för att själva delta i den här andliga striden. Och en aspekt i detta försoningsarbete är såklart evangelisation, men det är också mycket mer. Och försoningen, den börjar när människor får möta Jesus och sedan fortsätter med att de får god kristen föda, så att säga. Att de formas till lärjungar, att de helas som människor och får sin hemvist i en kristen församling. Ja, jag sa nyss här att vi skulle vara som kristna offensiva i den andliga striden. Vad händer då om vår församling har en defensiv taktik, om man säger så? Eller en taktik som bara handlar om någon slags självbevarande? Ja, men då avviker vi från den planen Gud presenterar i Nya testamentet. Församlingar som går på defensiven, ja, de är inte bara ineffektiva när det gäller att effektivt befria djävulens fångar, utan de utvecklar också andliga sjukdomar eftersom de inte gör vad Gud vill. Kom ihåg, det är aldrig människor som vi attackerar med en offensiv taktik, utan vi attackerar Satans fäste som har människor fängslade. Hela syftet med att lärjungarna skulle vänta i Jerusalem är att Jesus lovade: ni ska få kraft när den heliga anden kommer över er, och ni ska vittna om mig i Jerusalem och i hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Gud gav dem inte bara kraft i syfte att överleva, vilket en defensiv teologi skulle påstå. Nej, han gav dem och oss kraft att gå ut i världen och vinna människor tillbaka till Gud. Och missionsbefallningen i slutet av Matteus evangeliet gör detta tydligt. Åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den heliga andens namn och lär dem att hålla alla de bud jag gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Och befallningens centrala uppmaning är att gå och gör lärjungar. Det är vårt uppdrag. Men när kristna inte uppfattar det här uppdragets offensiva karaktär, ja, då blir det istället att man som församling intar en defensiv hållning. Och på engelska så finns det ett speciellt begrepp för det, fortress theology, som handlar om att man då just har en defensiv hållning. Och det man betraktar församlingen ungefär som ett fort som är under attack av Satan, även om man kanske inte talar just sådana ordalag. Och det är nog en anledning till vår nuvarande ineffektivitet i den västerländska kyrkan att nå ut till större mängder av människor som inte är kristna. Sista delen här nu. Att känna till och också vara eniga om vår övergripande strategi och taktik, det är nödvändigt för att kyrkan ska ha framgång i den andliga striden. Vår bild av kyrkans uppdrag formar också våra attityder och handlingar. Om de flesta av Guds folk anammar mer inåtvända mål, eller att man liksom mest ser till sitt eget hus, ja, då kan man inte förvänta framgångar när det gäller vårt verkliga mål att försona världen med Gud. En del kristna ser idag kyrkan lite mer som familjeunderhållning, lite käcka, trevliga sammankomster. Men fundera på vad ett sånt synsätt gör med vår stridsberedskap. Hur annorlunda blir det inte när vi inser att vi står mitt i en desperat kamp där evigt liv och död står på spel. Med ett sånt perspektiv blir saker helt plötsligt rimliga, som aldrig skulle ha varit det med en mjukare framtoning. Med ett sånt perspektiv blir disciplin, självförnekande och kanske lidande utmärkande för församlingslivet. Medan saker som att själv få njuta av fantastiska gudstjänster och själv bli en mer mogen kristen, och sådana saker blir då mer underordnade mål under det större spektrat. Så när vi förstår att vi står mitt i en andlig strid och att Satans vrede är stor, och att vi också har en medvetenhet om vad som är vårt övergripande uppdrag som kyrka, då står vi redo för strid och då kan vi segra i Jesu namn. Amen.